För mig är det viktigt att vara självständig, så vi har byggt en ramp och andra anpassningar som gör att jag klarar mig helt själv. Jag lägger ner mycket träning på att hästarna ska stå helt stilla vid rampen. Vänster ben har jag ingen kontroll över, så att jag sätter fast foten i stigbygeln med gummisnoddar. Och jag sätter även fast stigbygeln i saljorden med gummisnoddar för att förhindra mitt ben att fara omkring. Höger ben har jag kontroll över även om det är svagt. Så på den här sidan sätter jag även fast foten i stigbygeln med gummisnoddar. Men stigbygeln sitter inte fast i sadeljorden. På vänster sida spänner jag fast mig i sadeln med ett cardboardband. Och om olyckan är framme så kommer både den här remmen och gummibanden att gå av så att jag kan ramla av på ett säkert sätt. Jag tränar mina hästar med positiv förstärkning, så här får unghästen lite godis för att hon har varit duktig och stått still.